är vi ute på våran för och den startar på förmiddagen, men nu har vi tagit in oss på eftermiddagen här. Vi har gått från hotellet till någon pir som tydligen ska vara känd. På något sätt, jag vet inte varför, men om man tar bakgrunden till mig här nu så ser man väl förmodligen Alcatraz. Och här har vi Eva. Ja, och jag står på pir 39 nere vid Fisherman's Wharf. Okej, okay, så jag tror det står på flaggan här. Pier 39 typ, ja. Ja, okej. Okay. Och där borta är Golden Gate Bridge. Ja, och kolla på pelikanen. Vadå? Nej, där nere, där. Kolla! Ja, titta! Gud vad häftigt. Ja, den var häftig. Gud vad stor den var. Ja. Jo, tillbaka till det här. Är det blåsigt? Ja, det är blåsigt, men inte lika blåsigt som igår. Ja, men det är det nog. Fast det är lite varmare idag. Ja, det är inte lika kallt i vindarna idag. Jag kan tänka mig att det är runt en 18 grader eller någonting. I skuggan. De ska ha sjölejon här ute vid piren också. Jaha, det har jag inte sett. Nej, ska vi gå och titta? Men kanske finns där borta där sjölej, eller där pelikanen landade. Ja. Du, du skulle ju simma, sa du. Ja, det är någonting som heter Alcatraz Triathlon. Ja, du skulle simma över dit eller därifrån, eller? Ja, därifrån. Ja. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte, jag kan ju hålla din rygga medan du gör det då. Men jag skulle ju göra det därifrån. Jag måste ta mig dit först. Jaha, okej. Okay. Man ser vad båten driver. Det är sån ström här som kommer alltså västerut, eller från vänster sätt här bort mot Golden Gate, så går strömmen med de kalla vatten, alltså det kallt vatten som strömmar in, det är tydligen därför det är så kallt. Sen vänder strömmen framåt augusti, september, oktober, och då blir det varmt här, fast dimmigt. Så har vi lärt oss att vädret är här. Och nu är det som sagt var juni, så nu kommer strömmen från vänster och går till höger. Har du någon slutreplik? Hej hej!